här vinkeln de får, det första de får nu i videon. Ja. Och kommer bara, ät inte framför. Man vet aldrig vad som dyker i det här. Kolla hur mycket snö det har kommit upp på veckan, Ville. Mm. Lite julmusik va? Det är en guns. Jag har gjort egen varm choklad. Ta det lugnt med Liz. Lekarna var hemma. Nej. Baby! Henry! Kom då! Hej gumman! Och god morgon! Åh jävla! Hej, vad grönsyn! Och sträcka på sig. Julpynta. Jag har så tänkt att julpynta. Det är vårt för dag. Visst är namnet ett prosigt konstigt namn? Ja, det är faktiskt väldigt konstigt. William, vet du vad? Nu börjar tiden rinna iväg här. Du måste skynda dig lite. Tacka ner dig lite. Men, hörru du, mamma hjälper bara dig så att du ska komma sen till skolan. Det blir det stressigt ju. Jag vill kissa nu. Är det lite kissdags? Oj. Så nysa. Ligger du på golvet? Jag ska ge Fendi mat, sen ska jag göra mig i ordning. Det är mat? Va? Vad gott! Tess? Varsågod. Jag har gjort klart min tavla. Och idag så spelar jag in YouTube. Vi ska ha en fotografering. Jag ska på möte 11.30. Och sen hämta Ville igen. Man hinner inte med så himla mycket när han... Han går ju inte på fritids. Så det är fram tills ett... Ja. Sen får man ju försöka jobba lite hemma också. Nu ska jag ta och gå upp till min sminkhörna. Där känner jag mig faktiskt... Ja, men alltså jag mår bra. Men jag är lite dagarna innan mens. Har väldigt ont i mage och tuttar. Tuttarna känns som jävla mjölkfyllda limpor. Liksom. Jullunch. Ha möte samtidigt. Allt trevligt. Jag ska på mig den här. Och sen ett par nya skitsnygga skor. Alltså så dåliga vinklar. Men det snöar ute så det blir någon slags huvudbonad. Eller ja, för luggen blir ju... Det är så jävla svårt hur man ska klä sig tycker jag. Man, alltså man vill ha mössa och så har man lugg. Det är... It's a big problem, actually. Jäklar, vad det snöar. Ja. Vad tyckte du om nya skorna, då? Så jävla snygga. Hur svarar de? Ja, verkligen. Känt att jag tycker inte om när det blir för korta stövlar så att de slutar på vaden. Nej. Alltså, på halva vaden. Ja. I alla fall, jag kan tycka det känns... Jag har ganska breda vader, så jag tycker det är snyggare med en stövel som kramar om vaderna ända upp. Eller ska det gå över knäna? Alltså att det ska vara så. Då känner jag mig som mest, känns finast liksom. Är du hungrig eller? Ja lite, men jag, fan, jag känner mig lite frusen. Ja. Trött. Jag tror som vi sa nyss att vi borde
Vi borde verkligen börja med den här dagsvilan, men inte för sent. För igår, jag tog gubbvilan väldigt sent igår. Och då blev det ju liksom att man vaknade vid 5 och tänkte, vad fan är det för dag liksom, du vet. Och det är ju inte nice. Då blir man ju stressad som fan sen. Ja, skitseg liksom. Men mellan 1 och 2, då känns det ändå som man kan hinna komma ikapp och det ändå blir liksom nice. Mm. Alltså det blir en nice dag. Alltså det är ett ananaskross med vitkål. Mm. Alltså vi åt alltid det i skolan och det var, fy fan vad gott. Jag älskar ju det där med ananas. Gör du? Du ska vi testa det? Det är riktigt bra. Nu är det dags att hämta lille Vilponken. Jag ska tacka att julpynta idag. Äsch, vad mysigt. Nej, vad mysigt. Vet du, jag tänkte så här. Att vi ska åka till Dollarstore och rusta. Och så ska vi köpa. Varför ska vi till Dollarstore? Jo, men de har så mycket fint julpynt. Men du, ska vi åka och köpa det. Och sen ska vi hem. Och sen är det först vila ju. Det står ju på schemat, ta det lugnt står det. Och sen mellis, visst. Och sen kanske det är dags för pyntning då. Jag vet du vad vi ska äta till mellis? Nej, det är mellis. Jag vet du vad vi ska äta till mellis då? Nej. Det är Marcus som har valt. Ja. Ska vi kan äta? Du gissa? Nej. Det är något jättegott. Som du älskar. Godis. Mat. Vi ska äta mellis. Ja. Någonting som du älskar. Platta. Chokladboll. Nej, platta. Som man steker. Ägg. Nej, stora platta. Jag vet inte. Ja, men som man har sylt och socker på. Pannkaka. Ja! Exakt. Pancake. Det är jag sugen på. Men inte jag. Jag... Va? Är du inte sugen? Då blir det mer till mig. Rannsaksbullar. Jajamän. Jävla söt. Alltså det är liksom... Alltså kolla de här små håren här. Hon är så jäkla snygg. Men sån här måste vi ju ha. Ja. Gud, varför såg den här inte god ut för? Nej, eller hur? Varför var den här? Det ser nästan ut som någon tomatsås. Typ. Eller tomatpuré. Det kände jag inte att jag gillar. Den var också lite skum. Den var också skum. Ah. Men då tar man ju den då, den är ju uppast nej du. Den kan slå med, för den var med den. Vad var jag stampade på? Vi gick in i vagnen. Han ska ju ta vagnen, ska han gå efter dig, så vart han lite, lite stressad. Mm-hmm. Körde in i en sopkvast, var det inte så? Så fick med sig den och någon jävla skiffel som drog liksom. Mm. Jag bara, vad gör du? Det var lite kul. Du drog med dig sopkvasten. Hej. Jag har varit på skola precis nyss. Vet du vad jag har gjort idag? Först har jag haft samling. Och efter det hade vi lite höjdläsning. Och sen hade vi arbetspass. Nils Karlsson Pyssling, den är ny. Jag har precis läst 4 böcker. Och sen gick vi ut på rast. Och efter rösten, då var det första gänget som gick på musik och andra gänget hade kvar och hade svenska. Och efter det, då tvättade vi händerna och går på toa och går till lunch. Och kan du ihåg vad det var för mat, mamma? Ja, var det inte någonting med fisk och ting? Och majs och potatis och svarta oliver, hörde du? Ja! Och sen efter det hade vi lite rast. Och efter rasten då hade det andra inget musik och det första inget svenska. Och efter det var dagen slut. Så ser dagen ut. Visst är det härliga dagar? Ja. Men jag har 4 kompisar i skolan. Det är Max, Noel, Alice och Anton. Men
de är min skola. Men det är 27 barn. Visst är det många 27 barn? Gud vad mysigt med de här lamporna. Och jag kommer nog att köpa någonting här inne också. Tror du? Titta, det är granar älskling. Vad fint det här var älskling. Istället för att ha en sån här på rad. Ja. Kan man inte bara ha så här? Fast med större ljus liksom, så brinner det inte ner så fort. För köper man såna här smala, fan de är ju borta på ett fnös. Mm. Eller? Nej men det där var fint. Det här var ju jättefint. Och ha på vardagsrumsbordet. Mm, ja. Okay. Ser du också det framför dig? Det är verkligen jag idag. Här kan de sitta här då och äta fåglarna. Pick, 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 pick. Eller så ska vi ha en sån. Men jag tyckte de här var nästan gulligare, eller? Med hjärtan på. Här. Jag tror vi tar den där faktiskt. Men varför ska vi ta den där? Den är lättare att sätta fast och den är mjukare. Den här var lite hård, den kommer stå rakt ut. Den där var också så. En liten kokong. Den kan vi ta. Vad tycker ni? Jag tycker den där, ni tycker den här eller? Jag tycker den här. Alltså, finhetsmässigt så säger ni. Men kolla huset! Nu har vi missat något hörni. Här! Ja, jag får inte missa det. Kolla, vad söt. Så kan de sitta. Det är ett hus, Ville. Det är till fåglarna. Ja. Hur kan de komma in? Nej, men de ska sitta här och äta fröna. Man fyller på fröer här i taket. Så här. Här fyller man i de där fröna vi köpte. Så hänger man upp den här ute och så sitter de här och så kommer det ut frön här. Den här. Ja, det var ju gulligt. Visst. Men de ska bo några. Nej, men de ska inte bo i den här. De ska bara komma och äta. Sen åker de hem till sitt bo sen. Nu är vi hemma och håller på att göra pancakes. Wow. Vad gör ni då? Vad kallar du henne för? Lena eller? Är du Lena och Sigridsson? Nej. Kvistberg. Lena Kvistberg. Fäll dig, inte bitas. Nu är busen med svansen går mellan. Hej och hej och hej. Lambada. Let me show you the lambada. Oj, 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 oj. Lite sned hennes svans. Det liksom går lite så hackigt åt vänster. Yeah. Kolla. Tick, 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 tick. Som att en visare har fastnat på storklockan. Ja, du är fin. Du har fina drag. Ja, du är fin. Visst är hon fin. Jag sa vin till henne. Vill jag vin? Vet du, Ville, jag tror att Fendi tror att du är en hund ibland. Hon beter sig. Det är lite som Iris och Fendi. Förstår du vad jag menar? Ja. Du och hon är lite lika. Och om du tycker hon nafsar hårt, då måste du verkligen säga ifrån. För det är... Jaha, och jag har gjort till mig, eftersom jag inte kan äta pannkakor så bra, så har jag gjort. Här har jag gjort lite tortillas. Kål, rabbi i någon dressing, picklad rädisa och sen lite gröngörlingar och så. Ja, som jag kommit på helt själv. Ja. Skitbra. Och det är snart klart. Och jag ska ha lite pulled pork till mitt också. Mm. Ja, det kan man lugnt säga. Jo. Både här i hemmet med julpynteriet och tankeverksamheten. Ja, och kameramaskineriet. Och nu penslar Fendi här på. Men vad gör du? Alltså, vad gör du? Det roliga är, om jag sätter upp henne nu, då ska hon lägga sig där. Kolla nu. Då trycker hon ifrån så här, kolla. Nu bara, vad fan jag vill bak? Och så här. Vad gör du? Ska ligga så här, det är bara så mysigt. Ändå ska nu ligga så här. Gose. Och så är det som en bebis. Ja. Vi har haft jättemysigt. Vi har suttit här och pratat jättelänge om väldigt mycket kring ämnet som jag kommer ha en intervju imorgon med SVT. Ja, vi får se framöver. Det kommer väl bli någon videoreportage. Mm. Mm.
Och har vi pratat lite om, eller mycket, om liksom själva ämnet kring det här liksom. Och vi har dragit iväg, det har blivit väldigt djupa samtal. Ja, väldigt fint. Ja. Och båda liksom har pratat och vi har tillsammans fått väldigt klarhet i tankeverksamheten jag har haft i alla fall. Jag känner typ att vi, jävlar, du kan inte bara, vad gör hon nu? Men, hör du? Du kan inte bara göra så, då kommer du ramla ner för dig. Det var, alltså jag är ju mycket så att jag tänker väldigt mycket kring en sak till exempel. Som jag vet om vad jag känner och jag tycker kring det. Men sen när jag ska ut med det ord ibland så kan det bli sjukt svårt. Fan om du kissar på mattan och säger tssst. Du, kissar du på mattan så gör jag det till en julkula. Hänger upp det. Jag har svårt ibland att få ur i ord vad det är jag egentligen tänker liksom. Ibland när det är något viktigt jag verkligen vill säga så är det så här, fan då vill jag. Då har ju du hjälpt mig med mycket liksom i det här. Få det jag vill säga till att bli sagt. Men det är fint. Ja, men någonstans landa i tankarna liksom. Är det där spöken? Vem fan blåste precis på elden? Mm. Men gud. Det måste betyda att vi är inne på rätt spår. Ja. Jättefina samtal. Nu ska vi bara sitta kvar här och prata lite. Och sen imorgon klockan 10 är det dags. Jag måste gå upp 6 imorgon. Mm. Vad gör du? Va? Oj, kolla där. Fendi. Va? Du är så fin med dina tänder. Mm. Nej, upp imorgon. Tidigt som fan. Gör ordning sig, åka till kontoret, förbereda sig. Jag har sjukt mycket att göra. Sen, ja, hoppas att det här bara blir jättebra imorgon. Ja. Tror du på mig, älskling? Ja, det gör jag. Det kommer bli skitbra. Men puss och kram, era sötnosar. Hoppas det har varit en mysig video. Och så ses vi imorgon, fredagsbullen. Mm. Och för er som har missat det så plugga in lurarna. Det blir som en podd. Det är samma poddljud och alltihopa. Väldigt bra ljud faktiskt. Mm. Mycket bättre än det här ljudet. Ja, visst är det. Och tack till alla er som har delat. Alltså jag sett det här Spotify Wrapped. Mm. Som har delat att liksom bullfika har varit er topppodd eller att ni har lyssnat på. Alltså det är så jävla mysigt att se. Ja, verkligen. Men nu kommer Britt-Marie här och ska äga hela situationen. Och det är dags att säga hej då nu, va? Fan, nu räcker det. Vad ja, alltså, tack för idag, hörni. Tack som fan för här jävla djupot. Ja, men verkligen. Hej.